Hej, jag heter Sara. Hej, jag heter André. Sara är min fru. André är min man. Det här är våra barn. Här kommer min pappa. Hej, jag heter Roberto. Jag heter Nathan. Och jag heter Frank. Nathan är min bror. Lena är min syster. Vi är syskon. Nathan är vår son. Frank är vår son. Lena är vår dotter. Hon är min mamma. Och han är min pappa. Roberto är min farfar. Frank är mitt barnbarn. Barn, barn, barnbarn. Här är min fru. Hon är min mamma. Hon är min farmor. Här är min mamma och pappa. Det är mina föräldrar. Han är min morfar. Hon är min mormor. Det här är vår familj. Vi är släkt.